Hej allihopa. Vi har ju spelat på Friends i 10 år nu och renoverat lite här inne. Så vi tänkte ta er på en rundvandring, kolla omklädningsrummet. Jag och Koffe, så välkomna. Welcome to the crib. Alex och Quaison, lite OIK-sidan här. Sen har vi en bra hörna här, Augustinsson Kulusevski, lite BP-connection. Alltså det är lite två läger här på den här rundan. Jag sitter ju i mitten där, så jag gör ju lite båda. Men du har ju din sida där. Ja, men jag tycker du har en bra plats, för du ser allting. Du ser allting som händer omklädningsrummet. Faktiskt. Ja, men det är nice ju. Det är fräscht. Det är ändå... De har gjort det bra. Alltså, ändringarna har blivit bättre. Mm, verkligen. Första gången jag var med i landslaget så hamnade jag där. Och sen har jag suttit kvar, så jag vet inte. Ja, jag kommer ihåg, jag blivit flyttad... Någon gång tror jag. Men jag hade i början Granen bredvid mig, sen blev det Vigge där. Men jag tror inte det finns någon tanke vad de har lagt. Det har bara blivit, tror jag. Ser man också vilka som är lite materiallirare här? Om man kollar ner på dojerna, tofflor. Vissa kanske har räcker med ett, två par skor. Vissa jag har fem, sex. Han är tre par skor, två par löparskor, tofflor. Men ja. Det är mål i alla dem alltså. Det är mål i alla dem. Ja. Jag kanske ska visa mina benskydd bara för det. Mina benskydd är viktiga. Ska visa dem här. Här är jag med pottfrillan. Ja. Jag frågar morsan och farsan varje gång att hur kunde de tillåta att jag hade den här frillan. Det är den här klassiska, man lägger kastrullen och så klipper man allt hår som syns. Du vet, det är det jag har fått här hela vägen. Och jag och lillbrorsan, han gjorde debut på januari-turnén. Se om han kommer till riktigt landslaget, det hade varit kul. Men ja, det blev landslaget i alla fall. Mm, nice. Och den andra då? Och den andra, familjen. Ja, den är nice. Fint. Bra bild på familjen. Så. Innan matchen kör man den och så är man redo för krig. Men jag tänker att vi går in i behandlingsrummet, va? Luddes favoritrum här. Nej, lyssna inte på det. Jag brukar få lite tejp på foten, men mycket behandlingar, det behövs inte. Men vi... Är det in här eller? Jag... Jag brukar inte vara här så mycket faktiskt. Nej, du är faktiskt inte här mycket. Nej. Det här har blivit större. Det var ju det bara, här blivit... det var ju ganska lite. Det var ju typ verkligen. Så. Alltså jag kommer knappt ihåg hur det var nu. Ja, men det var typ så va. Ja. Och så var det två eller tre. Det här har vi fått mycket större yta. Mm. Men här det är bara nice ibland. Du vet, jag är här mycket, men det är bara nice att komma in och surra lite här. Det är det jag gillar. Mm. Det är därför man går lite. Det är därför du är här alltså. Jag är här mycket för snacket. Mm. Men vilka har vi som är mest på britsen i landslaget? Alltså, vi kan ju hänga ut några, men, det är ändå okej. Okay. Alltså, och det betyder inte att det är dåligt. Det är professionellt. Jag kan säga så här, jag vill hänga ut en som inte är här. Men det känns dumt. Alltså som inte är med i den här samlingen. Men vi kan lämna det där. Mm. Men annars, du är ju här mycket. Jag är här mycket, men... Ja. Innan träning? Ja, men jag är här mycket... Efter? Ja, men jag skulle vilja säga att om man räknar tiden så är jag inte, förstår du, jag är så här korta perioder, 5-10 minuter där, 20 där liksom. Yeah. Sen har vi några som gillar lite längre. Mm. Lite men den här platsen skulle jag vilja ge som ligger här mycket, det är Kristoffer Nordfeldt. Mm. Han älskar en behandling efter, han till exempel idag så ligger han efter och du vet, först får han axlarna och så ligger han och så får han nacken också. Det är ju bara för jag sa, det där är ingen sportmassage, det här är ju spa-behandling liksom. Mm. Men det gäller ju att utnyttja det där lite. Fan, om man behöver det så... Sen finns det ju viss nivå. Är det alltså 5 minuter innan match, då kanske man... Men början på veckan, så där, när det är långt i match, då kanske man kan utnyttja det där lite. Skulle du vilja slänga in något till namn? Jag vill inte bara nämna kribben, bara hänga ut kribben här. Det känns som... Alltså, jag ska inte vara den, men målvakter gillar jag, eller? Ja, men då Robin Olsen. Alltså, Robin också, han snackar mycket om att alla andra är här. Ja. Men han är också där, för att han tar lång tid. När han är här så är han där länge. Mm. Ja, nej, men det är svårt för mig att veta också alltså, vilka som är här när man själv inte är så mycket. Så det är väl nej, men jag vet ju. Nu har vi ju droppat några namn. Ja. Men jag droppar mig själv också. Droppar mig själv också. Jag är ju här. Mm. Men inte för att jag har ont och så. Mer för att bra snack, bara fräsch. Mm. Så det, nej, det, är bra. Det är det. Men jag la in mig själv också. Inte bara för att hänga ut tre andra. Man måste ta hand om sin kropp. Alltså, det är viktigt ju. Ja. 100%. Men vi går väl vidare till, ska vi ta Jakutsin och ja, ditt andra favoritrum. Ja. Hur kör jag? Fan, du är inte här. Du vet inte var det är ens. Nej. Det ligger. Du är ute på planen, eller? Jag vet inte, toaletterna liksom. Alla har ju sett en toalett.
någon pissar, tre toaletter, några handfat. Ja, här var det lite halvstökigt här. Däremot här brukar vi ha fasta situationer. Precis. Ganska många, mycket information, men det blir ju så. Just det, stämmer. Brukar vi stå här innan matcherna och diskutera detaljer. Mm. Yes, då har vi... Här var det varmt. Ja, det är varmt här. Ja, vi kommer till spat, vi har... Du kör bara isbadet här, va? Ja, jag var faktiskt här igår i den här varma. Ja. Med två isbad. Alltså, har du känt på den? Nej. Känt? Den är varm alltså. Den är riktigt bra. Den brukar ju vara lite halvljummen om ja, man ska välja. Ja, men den här är bättre nu, eller hur? Mm. Här brukar det ändå vara, efter en vinst är det nice här alltså. Ja. Nej, här har man varit flera gånger efter vinst. Några varma bad där också. Det här är ju... Här är det också bra surr när det kommer in många. Nej, men det här är bra. Det här är nice ju. Det är många som kör ju isbad och kontrast och sånt. Faktiskt, här är det alltid folk. Alltså, det är alltid fullt när man kommer in. Mm. Två stycken i varje typ. Men det var nästan ännu mer förut vissa träningar. Då låg många här och körde liksom varmbad. Mm. Och pendla där, men nu är den här så pass varm. Men det är ett nice rum att ha. Så då kommer vi in till gymmet. Ska du säga att jag är här också, eller? Att jag är här också, alltså i det här rummet också. Ja, nej men... Här är många, alltså typ innan träningarna nu. Men okej, okay, nu ska typ vi... 15 pers. Nu ska vi vara ärliga här. Mm. I början av veckan, ja. Så måndag, ja. Säg som vi samlades på måndagen, ja. Tisdagen. Då är det ju alltså då är det ju fullt här. Ja, då är nästan så här 20 av 25 är här. Sen varje dag så bara trappas det ner. Det är sant. Va? Ja, men det är alltid men så. Det är verkligen sant. Men nu har det faktiskt varit bra närvaro bra här. Fokus sen vet jag inte om alla är alltså man kanske ligger på mattan och rullar lite. Ja. Vissa ligger bara för att ja, ligga exakt. Liksom. Men många kör på alltså du vet så fokuserat. Mm. Men här har det ju med blivit mycket större och det här mycket fräschare bättre, alltså. Mycket bättre. Och det tycker jag ändå det är viktigt alltså, det är många. Det är en bra yta. Det andra var ganska det var lite mindre. Mm. Och så var det liksom du vet man gick på varandra men nu har du ändå stor yta med ingenting. Ja, man var ju liksom. Typ alltså var ju tvungen att vissa ja, vissa var tvungen att lägga sig på mattan i gången här. Exakt. Nej, när det är många inne men. Mm. Nej, det är fräscht. Det är bra. Nej, det blev riktigt bra faktiskt. Vem ska vi hylla någon i gymmet då? Nej men alltså Ludde, du är ju stark här ju. Nej, jag är stark men jag vill prata om någon annan än mig själv nu. Men jag vill hylla Elanga. Ja. För Elanga är du vet vissa kommer in och rullar, men när jag kommer in och ser Elanga då kör Elanga chins. Mm. Förstår du? Mm. Och han flyger upp. Mm. Han flyger upp. Det är inte någon som man kommer in och han ser han gör ingenting utan nej, det är nej, liksom... nej. Han gör någonting liksom jobbigt. Han har det är därför han har den kroppen också. Ja, han har bra fysik. Får man igen. Tack så mycket för att ni hängde med och kollade in vårt fina gym här och omklädningsrum och allt. Jag hoppas att vi ses på Friends i framtiden. Så får ni ha det så bra.